Tja, mig. Då blir det landning på Vangsen idag. Det blir bra. Det blir väldigt bra. Sist jag landade på Vangsen så var det med falska, inte fly. Var det is eller? Ja, is. Det är många år sedan. Thank you.
Ja, kan du skrive ut sertifikatet ditt med en gang? Nei. Det er mye stikker. Nei. Og det der, hvis det skal prøve, tror jeg.